startar vi fredagen. Välkomna till Gillis laga mat. Det har ju varit mycket kött, kanske lite fisk, inget alls vegetariskt faktiskt. Men det gör ingenting tycker jag, eftersom jag gillar inte så mycket sånt. Så att det blir ju konstigt om jag skulle laga det här hemma. Idag så tänker jag att vi ska göra en torskrygg. Jag har fått tag på en fin bit torskrygg. Och till den tänker jag ha lite mandelpotatis, lite räka, lite riven pepparrot, ett pocherat ägg, skirat smör. En lyxig lätt rätt kan man säga. Och det gillar vi ju. Alltså det ska ju vara lite lyxigt, ändå fredag. Men man vill ju inte jobba ihjäl sig. Och det gör man ju inte. Då har ni sett, alltså ni kan ju min matlagning nu, att jag är inte den som jobbar ihjäl. Men man håller sig inom sin lilla ruta eller sin box. Det, ja, man vet vad man har, man vet vad man gör. Det är inga konstigheter. Och likadant idag, fast nu tänkte vi då, ja, vi kör fisk istället. En lyxig torskrygg. Och det är ju... är ju faktiskt väldigt trevligt. Och ett snyggt upplägg, bra smaker. Ja men klart, man häller det här smöret och pepparroten. Och, ja, det kommer bli toppgott alltså. Toppfint. Och till det, då dricker vi ju vitt vin. Jag vet inte ens vad jag ska säga om det här vinet. Utan jag kommer visa det för er. Så får ni... de säger att det är gott och trevligt och vitt. Och jag kan ju vara med att det är helt okej faktiskt. Vi börjar väl med att vi rimmar fisken lite snabbt. Här kan man lägga den här salt... lagsgrej, men jag kör min bara lite, jag drar på salt på den här torskbiten innan vi skickar in den i ugnen. Jag tänker köra här på ånga faktiskt. Jag tror att in temperaturen på torsk, man skulle ha ungefär runt 50-52 grader och det är det vi vill uppnå. Så jag kommer köra ångan på 70 grader, sen kommer jag få ha lite koll och där kommer jag bara köra salt och peppar, lite smör in och sen så får den gå i en form. Sen tänkte jag köra här på pocherade äggen. De tänkte jag också köra min sous vide-ugn, för då säger man att då kan jag ställa dem då på 65 grader eller 63 grader. Och då ska jag få de här perfekta, är det ju tänkt. Ja, vi får se, jag provar det. Och går inte det, jag för annars har aldrig gjort det, då får vi pochera som vanligt i vatten, lite ättika och slå. Det vanliga visar man pocherar i helt enkelt. Nu är det så att jag redan faktiskt börjat med potatisen, det är mandelpotatis. Den kommer jag faktiskt servera med skal på. Den håller på och står och puttrar på spisen just nu. Så jag tänker att vi gör så att vi kör de här äggen. De ska stå ungefär 45 minuter. Nu kommer jag skära ner torsken i mindre portionsbitar. Medan vi väntar på att äggen ska bli klara. Det är inte så lång tid kvar. Men vi skär ner torsken. Vi skär ner torsken och sen tar vi en skål. Det är ju trots allt fredag. Och det är ju inte så långt kvar till julafton. Och jag undrar om jag får vad jag önskar mig. Vi får se. Ja, vad fan. Kanske inte är så jävla dumt ändå det här vita. Det är trevligt. Ja, faktiskt. Nu skär vi ner torsken. Tillbaka. Med kniven. Ja, fina bitar såklart. Vi vill för fan inte skära fula bitar. Skulle tro att det blir kanske en... ja, drygt 100 per bit va. Oj, ser vi fingret. Fint. Det behövs inte vara någon smör, men jag lägger ner ändå för det smält riktigt. Det kan bli trevligt och gott. Även om vi kör lite ånga. Det har ingen betydelse. Så, gör så att vi plockar ut äggen som är klara. Så höjer vi temperaturen lite grann, så skickar vi in the fish. Nu kör vi in fisk. Okej, han piper. Nu kör vi in fisken, eller den är inne i ugnen nu. Har jag höjt temperaturen till 70 grader sous vide. Det kanske det är samma, det är ånga, väldigt kraftig ånga. Den får stå under 70 grader. Så får jag ha koll på den här. Jag ska om kanske en kvart ska nog kolla tempen på den. För den får inte gå över 52 helst. För då blir det så här, nej men det är inget bra. 52 är perfekt. Och därför så kanske 50 så rycker vi ut och så kliver ni upp någon grad till. Äggen klara. Vilket var, det vet jag inte hur det blir, det är ju en ny grej, jag vet inte alls hur det kommer bli. Men det är kul att pröva att köra den här sous vide. Fisken inne, potatisen kokar vi klart när som helst. Så ska jag smälta in lite smör bara och skira på. Riva ner lite pepparrot. Det är jättelätt rätt, man behöver knappt göra någonting, det är bara ena saken efter den andra. Det är enkel men en lyxig rätt kan man säga att det är faktiskt. Nu när vi skirar det här smöret eller... tänkte jag så här, kanske man ska ta det, vi kan till och med göra brynt smör. Det är lite godare med det här knäckiga, lite nötiga
Det blir lite mer karaktär på smör. Så att jag tycker att vi kör brynsmör. Och denna behöver ju då, den behöver gå längre och tills det blir. Det får inte gå för långt, men det ska gå så att man kommer ju känna som den här smörluckan försvinner och blir lite mer knäckigt, lite mer nötigt. Då är man någonstans på vägen och då bryter bara det där. Potatisen kokar ju för fullt här. Och fisken går för fullt där. Och det är absolut inget man ser. Räkorna är klara. De köpte en burk som är färdigskalade faktiskt. Bara riva pepparroten sen. Och sen är bara vänta på att det här börjar bli klart. Potatisen får ta 5 minuter. Fisken har 5 minuter. Här har jag 5 minuter innan jag drinknar. Sen är det bara så att lägga upp. Det här går ju hur fort som helst. Kör vi på. Vill ni kolla hur det ser ut här? Nu ser man att det börjar bli lite. Ser att det ändrar färg lite. Nu börjar det ändra lite färg, då vet man att man är på gång och bara låter gå lite till. Här ser man nu att det börjar bli lite mer åt det gyllene hållet. Och där har vi ett brynsmör. Väldigt, väldigt enkelt. Och man får en helt annan karaktär på smöret. Det blir mer knäckigt, mer, ja, det blir grymt. Istället för vanlig skirat. Så, det är också piece of cake. Inga konstigt alls. Ska vi kolla tempen på fisk? Det är lite motstånd fortfarande. Den ligger på 40 grader. 3-5 minuter till. Den var på 40 grader nu. Det brynta smöret är ju bara för gott. Nu går vi och river pepparroten. När vi är klar med den. Då tror jag att det är lagom att vrida upp allting och lägga upp faktiskt. Det går ju så, det går som en dans. Här påminner man om man var barn, man stod och tällde en barkbit i skogen. Det är perfekt. Och det är ju ganska bra tryck i de där grejerna. Det är trevligt. Potatis är klart. Den skirade, eller nej, inte skirade, det blir ju bryn. Det brynta smöret gör jag klart sedan länge. Och fisken är precis klar, så nu ska jag plocka ur den i ugnen. Sen ska jag montera det här. Och sen ska jag öppna de här sovidade äggen som jag då kör till 65 grader. De ska bli som pocherade då. Så får vi se hur det blir. Men vi börjar montera. Skinnet vill man ha kvar. Så har vi ett par potatisar här varma. Och varför jag har kvar skalet här är ju som sagt, det är ju den här delikatesspotatisen. Då kan man ha det kvar. Det är liksom inga konstigheter. Fisk. Potatis. Vi tar lite räkor runt. Sen så kör vi. Ja, vi går på det här äggen nu. Vi måste göra det. Får vi prova. Ja, ta med fan alltså. Ska vi se om vi lyckas med det här. Ligg kvar. Pepparrot. Mycket pepparrot. Nu tar vi det skirade smöret. Nej. Nej, det brynta. Vi ändrar ju. Nu hugger vi in. Jag kan säga så här att 65 grader på det här sovidägget. Jag tror man skulle kanske kört det till 67, 68. Jag tror det hade varit bättre faktiskt. 65 var på gränsen. Eller kanske man skulle ha låtit det gå lite längre. Det gick bara 45 minuter för mig. Man kan säga att det gått till en timme. Men det blev ändå bra. Och om jag nu skär i det här äggulan. Så ska den ju vara alldeles. Den blir så här. Ja här, kolla. Den är genom hela. Den blir inte som. Ja, det är lite annorlunda med sovidden helt klart. Men jävligt, jävligt skoj faktiskt. Nu hugger vi in för att se hur det blir. Fisken är ju fantastisk. Den släpper ju så här i som den ska göra. Diskmaskinen är klar. Men det är ju en fantastisk rätt. Sen om jag får, alltså jag tror att det är roligare att göra äggen i som man normalt gör. För då har man mer koll på dem. Eller får man träna, det här var ju min första gång. Jag får ge det fler försök såklart. Så att man får att ligga kvar så man har den här vitan som man verkligen vill ha.
Men det är ju en fantastisk rätt. Det är ju otroligt glad. Eller otroligt glad. Otroligt bra. Och otroligt god. Just det här med pepparoten, det brynta smöret, räker, alltså den är fantastisk. Det är en jättetrevlig rätt. Alltså riktigt så här högsommarfestmåltid. Men jag hade gärna kunnat ta en kall öl den här faktiskt. Men det får gå med vitt. Det här, mina vänner, det var allt för den här gången. Det gick fort, det var jävligt smidigt. Men ibland är det kul när det är så, för det är en otroligt lätt rätt. Men lite lyxig just, det är ju fint torskrygg. Gillar ni när ni ser? Likea, prenumerera, så kommer det nya grejer. Tack för mig, tack för idag. Hej då!